Hej PO! Jag tänkte bara förtydliga vissa saker jag skrev i mejlet. Nu får du ursäkta att det inte är speciellt välstämt. Men du kan få höra lite på klangen som det är nu. I mina ögon finns det ju potential. Sen finns det ju saker som man önskar vore bättre. Och bland annat här i diskanten. Eller toner som är väldigt lite metalliska, rätt så fula. Och sen kanske det man stör sig mest på. Det är på EU-språk, ett stryk med G. Även om man knäpper på strängarna så det verkar som att de är orena om jag bara tar en sträng för sig och knäpper på den. Så har man inte ens svävar i sig själv. Och det blir inte bättre när man lägger på de andra två. Och sen så när kopparspinningen kommer på alltså. Då är det bättre. Så det är alltså steget mellan två kor och tre kor. Sen så har jag ju också, jag kallar det här duplexsystem. Det kallades säkert inte Malmsjö det, men jag ska visa det. Det är alltså dessa små mässings stall eller vad vi ska kalla det jag tänker på. Att finna rätt placering på dem känns inte så busenkelt. Jag är ju själv osäker på om man ska ha oktaven eller kvinten eller kvarten emellan. Det verkar ju skilja från ton till ton. Men som det är nu så stämmer det inte, utan det kan nog påverka också att man får en del orena toner i diskanten. Så det skulle jag också gärna kika på om du har möjlighet. Ja, förut finns det väl inte så mycket att säga. Jag känner att som att det är ett bra utgångsläge, men bra kan alltid bli bättre. Och det skulle vara väldigt kul att få hjälp med att få mekaniken lite mer lättspelad. Den är lite för tung som jag upplever nu. Och sen få lite bättre klipp i diskanten och i huvud taget optimera det klangliga så gott det går. Så tror jag att det skulle kunna duga gott till en inspelning sen i bra akustik. Så jag väntar på svar på mejlet så får vi se vad du säger. Ha det fint. Tack.